Då har vi kommit fram till den sista delen i min genomgång av den så kallade kriminalstatistiken. Och då är vi på återfallsstatistik. Jag kommer i nästföljande delar här sen prata om mer om metodkritik mot kriminalstatistiken. Så att det är sista presentationen av kategorierna inom statistiken och sen fördjupar jag metodkritiken lite grann. Återfall i brott, vad är det då? Jo, det är antal och andel, det förstår vi vad det är, som återfaller i brott genom nytt lagakraftvunnet brott inom 1, 2 respektive 3 år efter ingångshändelsen. Med en ingångshändelse så avses en frigivning från anstalt, det vill säga att stannar upp där lite grann då. Om jag friges från anstalt så börjar min tid här 1, 2, 3 år att räknas från det att jag friges. Om jag återfaller i ett brott som lagakraftvunnen dom, det betyder ju att den inte går att överklaga längre. Genom den domen får jag då en ny påföljd. Om jag gör det inom ett år så hamnar jag i statistiken, inom återfallsstatistik för ett år till exempel. Så efter ingångshändelsen, det startar alltså med att man på något sätt friges ifrån det som man har, den påföljd man har avtjänat sedan tidigare. Eller utskrivning från sluten ungdomsvård, samma sak. Eller avslutad intensivövervakning med elektronisk kontroll, fotboja. Eller lagföring för andra försvinn där. Påföljder dock i böter. Så alla former av påföljder förutom böter, där de avslutas, där har vi ingångshändelsen i den här 1, 2, 3 års perioden. Och då kan man ju studera det här på olika sätt, som sagt var. Det här är presenterat då utifrån samtliga och skillnad mellan kvinnor och män. Och så har vi den blåa som är ingångshändelse och återfall inom ett år. Den gula ingångshändelse och återfall inom 2 år. Och den lila ingångshändelse och sen återfall inom 3 år efter det. Och vi kan ju se att, vad kan vi dra för slutsatser av det här? Jag var tvungen att bara säga så att jag hade läst rätta innan, men det hade jag ju. Inom 3 år så återfaller ju drygt 40% kan vi se här borta av männen i brottslighet. På så sätt att de döms för ett nytt brott. För kvinnor är det ju betydligt lägre. Man ligger vi på där någonstans runt knappt 30% kanske. Och samtliga så ligger vi då strax under 40% borde vi göra. För ett år, vi ser att inom ett år så återfaller ju de flesta utav dem som, om vi tar männen här till exempel. De flesta som återfaller överhuvudtaget återfaller inom det första året. Och så ser det ut även för kvinnor. Och så blir det då lite mer andra och lite mer år tre. Men det första året verkar vara väldigt kritiskt för återfall i brottslighet. Kan vi dra någon form av superenkel slutsats om här ju, att kan vi få personer att avstå från att begå brott det första året efter en så kallad ingångshändelse så minskar ju sannolikheten att de kommer att återfalla brott senare. Det kan vi, här kan man ju ställa supermånga bra frågor till det här med återfall i brott. Det är bara fantasin som sätter gränserna. Och allt börjar som sagt vara med en bra fråga. För att lära oss mer om återfall i brott så kan vi gå till, jag ska säga förresten också att det här är från statistik för 2011. Och då kan man ju tycka när man spelar in där 2019 att det är väldigt lång tid tillbaks. Vill man veta varför det är så, det beror på en så kallad buffertperiod. Alltså att man kan inte få fram säker data förrän efter flera år. Ska vi se, nu lyckades jag öppna två flikar här. Se om den kommer. Så länge så går vi till hit. Vi ser om mitt internet vill. Det kanske är det som ligger nere.
om statistiken. Det här kan vi läsa om den så kallade buffertperioden. Varför det är så länge sedan som vi har säker statistik på vad gäller återfall i brott. Men ni kan ju också här precis som vanligt plocka fram egna tabeller. Massa olika variabler som ni får välja mellan här. Och som sagt var, fantasin sätter gränserna. Man ska också veta en sak. När man tittar på återfallsstatistik så kommer man se, för man kan bryta ner och titta på hur många återfaller från olika typer av, vi ska se om man kan plocka fram en sån. Mest ingripande tidigare belastning. Alla, så kör vi 2007 till 2011. Jag hoppas att jag tänkte rätt här nu med det jag vill visa. Fängelse och andra frihetsberövande påföljder. Om vi tänker oss då fängelse så har vi 2011 så återföll då inom 3 år ungefär 7381 av kategorin 9561. Det här är det totala och här har vi hur många av dem där som sedan har återfallit i brottslighet inom 3 år. Och vi ser att det är oerhört många. Alltså det är superhög procentsiffra, procentsats som återfaller. Vi har ju här 78% återfall i brottslighet inom 3 år. Efter att man har avtjänat fängelsedom till exempel. Jämför vi det med hur många som återfaller efter till exempel en frivårdspåföljd. Till exempel, man kan se här annan statistik över exakt vilken, om det är skyddstillsyn eller vad det kan vara. Men vi ser att det är lite lägre där i alla fall. Och jämför vi med böter så är det ju betydligt lägre som procentsats som återfaller i brottslighet än vad det var för fängelse. Och det man ska, alltså om frågan man har är vilken påföljd är mest effektiv för att motverka återfall i brott, så är det inte en superbra metod att använda det här. Det här kan vara ett sätt att mäta det, men man får också komplettera med andra typer av undersökningar. För här skulle det då se ut som att fängelse är det sämsta tänkbara påföljden för att minska antalet som återfaller i brott. Och det kan det ju vara. Det kanske är det. Det finns ju en hel del liksom forskning som tyder på att människor inte mår bra i fängelse, höll jag på att säga, eller rättare sagt så här att fängelse inte är en bra miljö för att man rehabiliteras så att man inte vill återfalla i brott sen. Vi har pratat om det här i andra delar utav kriminologikursen, det här med vad är syftet med att bestraffa någon? Om man har ett individualpreventivt syfte och vill liksom förmå den enskilda individen att inte begå ett nytt brott så menar ju vissa då att fängelse kanske är ganska dålig påföljd. Men att dra den slutsatsen att fängelse är sämst bara utifrån det här kan vara ganska vanskligt. Och ni kan ju pausa om ni vill fundera lite grann vad jag menar med det. Jag tänker så här att, och inte bara jag såklart, jag har ju fått det här från massa andra. Jag ska säga någonting kanske kort om det också, att mycket av mitt föreläsningsmaterial bygger ju på Brottsförebyggande rådet, Kriminalvården, men också en hel del utav Jerzy Sarneckis böcker. Introduktion till kriminologi till exempel. Jo, men möjlig förklaring till varför fängelse har så oerhört hög återfallsfrekvens har ju att göra med vilket typ av brott man har begått för att få sitta i fängelse. Och då kan man tänka sig att om man begår ett allvarligt brott, ett grovt brott, för det är de som leder till fängelse oftast, så kanske man också är en sån människa som har lite lägre tröskel för det här att begå brott. Kan jag begå ett riktigt allvarligt brott så kanske jag har större sannolikhet att återfalla i brott igen. Böter som oftast då utdöms för lindrigare typer av brott, där kanske man, det är en engångsföreteelse, man var dum, man var lite berusad någon gång och gjorde någonting som inte var superallvarligt. Så där, sen så, shit, det här vill jag inte göra igen. Men är man liksom, har man en kriminell livsstil och begår väldigt allvarliga brott så att man får sitta i fängelse, så kanske det är det som är förklaringen till att man återfaller i brott. Inte bara fängelset i sig och att fängelset i så fall skulle vara en dålig plats för att rehabilitera människor.
till ett liv utan brottslighet på olika sätt. Men ja, jag vet inte, men det kanske finns någonting som ligger i de här siffrorna, men man måste vara försiktig när man studerar dem också. Då ska vi se. Nu var vi där igen. Det var det jag tänkte säga om återfall i brott. Mer information på Brottsförebyggande rådets hemsida.